Så jag ska få äran att introducera Carolina Skog. Vi kan komma upp här. Vi är jätteglada att du kommer till våran konferens. För det visar att det här har betydelse på era nivå också. Vi har ju verkligen försökt kraftsamla i frågor som rör mobilitet och beteende för att nå klimatmålen. Och jag vet ju att du brinner för de här frågorna också i din roll. Så jag vill bara säga tack för att du är här. Sen kommer jag säga tack för att du kom också. Men jag lämnar över till dig. Nu är jag med på banan, tror jag. Tack så hemskt mycket för möjligheten att komma hit och prata om mobilitet och beteende. En del, ett ben som vi måste ha med oss i arbetet för att nå 2030-målet. För det är en omställning av transportsystemet som vi har framför oss. Det kommer att innebära stora förändringar i människors vardag. Men också i hur vi planerar våra samhällen och vår trafik. Och även om temat är beteende så kommer jag mest prata om förutsättningar för beteende. För jag är helt övertygad om att det är det som är det viktigaste. Och det behöver verkligen upprepas. För det finns många som fortfarande liksom, är helt faktaresistenta. Från det egentligen väldigt enkla och om igen helt jättetydligt fastlagt i forskningen att bygger man vägar för bil så kör människor bil, bygger man vägar för cykel så kör människor cykel. Infrastruktur och förutsättningarna styr människors beteende och det är ju inte så himla svårt att begripa. Men det är ju utöver att det faktiskt är, jag skulle säga att det är ganska enkelt också, otroligt fastlagt. Ingen tvekan om vad forskningen säger i frågan. Men som sagt, det behöver verkligen upprepas och slå fast om igen. Och därför menar jag att den viktigaste politiska uppgiften det är att bygga förutsättningar för hållbar mobilitet. Och det handlar väldigt mycket om de fysiska förutsättningarna. Och anledningen att vi gör det är att vi har byggt fysiska förutsättningar för bilen. Konsekvens. Tydligt och framgångsrikt för all del. Det är sådär 50-60 år. Jag kan ta av hatten för de som ville introducera bilen som någonting för alla i Sverige. De som bestämde att bilen ska in i alla svenska tätorter. Det var ett medvetet, tydligt, uttalat politiskt beslut. Och jag kan ta av hatten av. De har ju varit framgångsrika. De har ju lyckats nästan. Tre tätorter har de inte kommit in i, tre särskilt kulturmiljömässigt viktiga tätorter. Men den här konsekvensen och idogenheten och framgången gör ju att vi har väldigt, väldigt mycket att göra för att ställa om och skapa förutsättningar för de hållbara alternativen. Eftersom det som har skett under de här åren är att det har trängts ut. Och jag tror att ha med det här historiska perspektivet är viktigt när vi värderar vad är små förändringar. Vad är stora förändringar? Vad är möjligt? Vad är omöjligt? Eftersom det är viktigt då att komma ihåg att det är politiska beslut som har skapat de förutsättningar vi har idag. Och då går det ju med politiska beslut att bestämma någonting annat. Och ni har ju fått exempel här idag. Jag pratade lite med en kollega, den spanska representanterna från Spanien. En otroligt imponerande historia om hur det går. Om man vill... Och man är konsekvent över tid att förändra en stad och människors beteende. Och det viktiga att ta med mig från den är ju att vinsterna när man gör det är ju så stora. Så när man väl har kommit en bra bit på vägen och vinsterna blir tydliga i form av att barn kan leka och människor kan möta och det är trevligt att vara i en stad. Då kan man ju komma över en tröskel och få en positiv spiral. Men i början kan det vara kämpigt. Och göra det. Vad gör vi då från regeringens sida? Och det är flera delar. Dels är en del som jag är ansvarig för. Och det är bara hur min portfölj är uppbyggd. Jag är miljöminister med särskilt ansvar för stadsutveckling. Och det är en fantastisk portfölj. Men det identifierar vi att lösningen på många av de miljöproblem vi arbetar med i Sverige har att göra med städernas utveckling och tätorternas utveckling.
har också att göra med, säger också att vi från regeringens sida vill bli tydligare i frågor om städer och tätorters utformning. Att vi överhuvudtaget ska ha en nationell stadsutvecklingspolitik i det här landet. Det har vi ingen idag. Vi avviker ju verkligen på det. De flesta länder i världen har faktiskt nationell liksom då urban policy eller någon form av dokument eller vision eller strategidokument från statens sida vad gäller stadsutveckling. Har vi inte i Sverige än. Men jag kommer lägga fram den första någonsin. Och självklart kommer både alltså, transport- och mobilitetsfrågor absolut finnas med där. Och det handlar väldigt mycket om att peka ut en riktning och en vision framåt. Vart ska vi? Och på en samlad styrning av statliga aktörer och statliga myndigheter. Sen har vi den stora nationella planen som ska beslutas i augusti. Där vi väldigt tydligt slagit fast att tyngdpunkten ska vara på järnväg, kollektiv och kollektivtrafik. Men också i den ändå lyfta fram vikten av hela resan och då koppla in gång och cykel. En annan sak som vi gör är att vi finner rakt, liksom, och ni har fått höra om stadsmiljöavtalen, har jag förstått. Och politiskt sett är den ju verkligen ett jätteviktigt steg framåt. Eftersom tidigare regeringar har alltid sagt att kollektivtrafik och cykelinfrastruktur är ett lokalt och regionalt ansvar. Och konsekvensen av det är att regeringen ska göra absolut ingenting. Regeringen ska sitta med armarna i kors och säga någon annan. Vi, den här regeringen, delar helt och hållet bilden av att kollektivtrafik och cykelinfrastruktur framförallt är ett lokalt och regionalt ansvar. Planeringen måste ske därifrån, problem med identifiering måste ske därifrån, men det måste inte betyda att vi ska sitta helt med armarna i kors. Utan vi menar att det är viktiga nycklar i transportomställningen och arbetet att göra våra städer attraktiva. Och det är jätteviktigt för att arbetsmarknaden ska funka. Alltså för centrala politik är detta viktigt. Alltså menar vi att det är relevant att staten stöttar med medel rakt ner. Och det har också varit jättepopulärt och söks mycket. Det blir jättebra projekt runt om i landet. Men den politiska symboliken handlar ju om att vi identifierar att tre nivåer behöver samverka. Och att det inte är... Att det är centrala frågor, att det är politiska frågor och centrala frågor som är kopplade till olika politikområden. Bara miljö är en, men också andra. Så det är ju de här fysiska förutsättningarna, det kan vi prata mer om. En annan uppenbart beteendepåverkande sak är pengarna, såklart. Och om vi ska förnya bilparken, de flesta privatresor i Sverige sker ju med bil. Och det kan vi också gärna stå fast vid. Jag och regeringen står framför oss att vad gäller stora delar av geografiska Sverige så kommer bil överskådlig framtid vara ett väldigt viktigt transportmedel. För hela transportbehovet eller delar av transportbehovet för olika personer. Och så. Men vi menar att vi behöver skilja. Vi har försökt. Idén med bilen har varit att den är bra för alla resor, alla människor, alla sammanhang. Och det där behöver vi gå ifrån. Och vi behöver vara tydliga med att vi behöver en sorts transportpolitik för landsbygden och en annan för städer och tätorter. Och genom att göra det så identifierar vi att i städer och tätorter kan vi gå mycket fortare fram. Det är där omställningen kan ske fort och så snabbt som det måste ske för att vi ska nå 2030-målet. Så det är först en sak, men vi kommer ha bilar och i stora delar då av landet så handlar det om att byta bränsle eller byta energibärare av bilarna. Och för att förnya det så är pengar oerhört viktigt. Avgör ju köpbeteendet väldigt, väldigt mycket. I alla fall den del av köpen som vi kan påverka politiskt. Sen finns det ganska mycket känslor och så. Det är svårare för oss att påverka. Nej, men där tror jag också funnits här, med tanke på vad som är möjligt och inte, så har det ju varit en politisk sanning i Sverige att ett jätteviktigt och många sidor bra svenskt företag måste styra hur våra regler kring nybilsförsäljning ser ut.
argumentet för det har ju varit, ja men hemmamarknaden för det där företaget, det är så viktigt. Så politiken måste anpassa sig efter företaget. Jag tänker precis tvärtom. Eftersom hemmamarknaden för det här jättestora företaget som vi känner till är så otroligt viktigt, så är det jätteviktigt att vi i Sverige här hemma pressar det företaget. Det är så vi gör, då gör vi ett globalt skillnad. Om vi får en av de faktiskt stora och viktiga biltillverkarna att ändra sig på sin hemmamarknad. Det är ett incitament att verkligen ha tydlig miljöstyrningen i miljöstyrning vad gäller nybilsinköp i Sverige. Och det har ju liksom bosatt oss. Det är det att byta ut supermiljöbilspremien och miljöbilspremien. Där man betalade, lurade i människor att diesel är en miljöbil och gav dem pengar för det. Och byta ut det till ett modernt, faktabaserat system. Som gör ordentlig skillnad mellan de riktigt bra och de dåliga bilarna. Och det kommer att träda i kraft 1 juli. Och det är några tidningar som har börjat upptäcka det här. Men om man går in i detaljerna och ser vad som händer, så är det, det kommer kräva att stora svenska liksom, stolta varumärket kommer behöva, måste ändra sig radikalt. För det påverkar dem väldigt, väldigt tydligt. Inga dieselbilar kommer få bonus. Utan vi förbehåller vi till riktiga miljöbilar. Och vi gjorde det här omöjliga att väga in. Liksom, ta bort det här tramset med att vikt ska vara en ursäkt för sämre miljöprestanda. Det var inte en naturlag kan jag säga, att det var så. Så det är någonting jag är väldigt, väldigt stolt över. Det kommer självklart, det kommer, eller har redan börjat påverka köpmönster, men det kommer göra det framöver också. Sen har vi ju, jag har sagt till Johanna att hon, jag tycker hon ska som, ska ta ner den här nu. Nej, hon så, ja, nästan. Sen är det en organisation som heter Gröna Bilister som har drivit på väldigt tydligt med att och poängtera att vad gäller bränslen, även om jag vill bland de flytande bränslena, så är ju klimateffekterna av olika typer av bränslen stor. Men när vi köper så har det, finns det ju då ingen möjlighet att veta skillnaden mellan olika flytande bränslen. Och det är ju väldigt relevant nu när vi ser att mängden biodrivmedel ökar snabbt i Sverige. Både framförallt på dieselsidan men också vad gäller bensin. Och den kommer öka stadigt eftersom vi kommer tvinga fram det i det som heter bränslebidet eller reduktionsplikten. Men då mellan olika biobränslen så är det väldigt stor skillnad hur, man på, hur mycket det påverkar klimatet. Och Gröna Bilister har legat på den här idén och upplyst oss att myndigheterna har faktiskt information om detta. Men delar jag idag inte ute till konsumenterna. Det tyckte vi var en jättebra idé att det är klart. Vi tror att konsumenterna är intresserade. Så är klart att vi ska föra ut den informationen. Så det har vi nu plockat upp er goda idé och beslutat att ja, om man säljer flytande drivmedel i Sverige så ska man på pumpen redogöra för klimateffekten. Vi vet inte exakt hur det kommer att se ut, men tänk kylskåpet. Någonting. Någon form av skala. Målet är att man ska inte behöva ha någon förinformation. Man ska inte behöva veta någonting och ska man ändå förstå eller få en indikation av den här. Sen tänker vi också att det kommer finnas en hemsida för de som vill djupdyka och få mer detaljer. Och liksom, så kommer det gå. Och då kanske ett mer som påtryckningsmedel kanske miljöorganisationer sitter och gräver i det. Det kan också vara bra. Men det kanske inte för den enskilda konsumenten. Sen har vi den här delen som handlar om ursprungsmärkning. Där behöver vi värdera om det är EU-reglerna. Gör det möjligt för oss eller inte. Den biten är inte färdigutredd innan vi har skickat förslaget till riksdagen. Och så kommer vi fortsätta titta på den delen. Men det är också en jätteviktig del framåt. För det är ju den sista biten såklart. Information. Man måste ha information för att kunna göra medvetna val. Men jag säger det där medvetet sist. Information är viktigt. Konsumenter i Sverige vill göra rätt. Vill göra kloka val. Men vi får aldrig använda
information som en ursäkt till att se till att de hållbara valen är lätt tillgängliga och finns där. Det är en politisk uppgift att se till att det är så. Och så kan man använda information liksom, som grädden på moset när man har gjort det grundläggande och de delar. Det finns ju val som bara liksom, vi konsumenter kan göra. Och där är information självklart viktigt. Men jag ryggar verkligen tillbaka när jag ser att man från politiskt håll överdriver förväntningarna på information och beteende. Verkligen, för det kan vara en metod att skjuta över ansvaret på medborgarna. Och jag tycker det är otroligt viktigt att slå fast att en demokrati är det beslutsfattare, och det är inom politiken, men det är också inom näringslivet och andra som har makt att ta ansvar och se till att det är lätt och ekonomiskt fördelaktigt att göra det rätta som är det hållbara valet. Och vad som är hållbart ska baseras på fakta. Och så bygga det i samverkan med akademin. Tack. Det var det jag tänkte börja med. Tack. Tack för det. Väldigt mycket intressant att tack. Höra. Nej, du kan stå kvar. Vi bara några snabba frågor till dig här innan vi tar upp de andra på scenen också. Jag har en direkt som kopplat till det här. Du sa att du skulle lägga fram ett förslag på stadsutvecklings... Någonting med stadsutveckling. Ja. Stadsutvecklingsmål och så. Mm. När... Alltså snart. Snart, så, när ja, så vi... men under våren. Under våren, under våren. Spännande. Mm. Det ser vi fram emot. Mm. Jag med. Ja. Även om du vet vad som innehåller. Det förstår jag. Mm. Johanna, har du med frågan? Nej, men det var intressant att höra. Jag är så sugen på den där roll-upen som vi har haft så länge, som jag tycker är så ful på den här mannen. Men ursprungsfrågan, vi håller kvar en lite till tills den är färdig. Men för att koppla vidare till, vi jobbar med bilen, bränslet och beteendet, och nu är fokus på framförallt beteendet. Jag tänkte, nu när vi har Karolina Skog, jag tänkte höra om det är någon från publiken som skulle vilja passa på att ställa någon fråga. Annars så kommer frågorna komma upp. Vänta på micken, tyvärr. Så får vi med allt. Tack. Olof Sanne, Ecotraffic. Jo, ja, beteendet. Incitament för att konvertera till gas och etanol saknar jag. Mm, det är en intressant diskussion. Jag får man säger, om jag pratar med experter, ganska olika bud om hur effektiv åtgärd det är. Och relatera till liksom, den långa listan av saker vi gjort, och det är uppenbarligen inte någonting vi har prioriterat högt. Och det blir bland annat på att buden om hur effektiv det är som åtgärd, det skiljer sig lite åt. Jag får ganska olika bud rakt av att säga. Så jag avfärdar inte som åtgärd, men det är inte den högst prioriterade, det vill jag inte säga. Utan att, och det beror ju bland annat på att vi, eller inte minst på möjligheten att blanda in bra, hållbara biodrivmedel i bensin och diesel. Helt enkelt. Och det har ju varit en viktig fokus under den här mandatperioden att få till stånd en reduktionsplikt som tillser det. Så att vi får investeringar i Sverige för produktion av hållbara biodrivmedel. Det ser vi verkligen framför oss och tror på. Tror ju också jättemycket på gas, och jag har ju förespråkat etanol, ett alldeles utmärkt bränsle som har fått alldeles för dåligt miljörykte, så jag gör gärna insatser som gynnar etanol också. Just nu på kort sikt så är det väl också då kanske inblandning som är det mest realistiska vad gäller etanol. Men jag tänker som politiker så försöker jag hålla mig lite tillbaka och liksom bestämma vilka drivmedel som är bäst och tycka. Så ofta så är mångfald bäst. Så därför har vi, när vi utformar styrmedel, har vi det som ideal att ändå utforma som ska någonting som skapar mångfald och inte enfald. För det är det som transportpolitiken har för mycket av. För lite olika alternativ. Mångfald istället för enfald. Vi ska ta upp våra panelister här också. Mm. Medan vi gör det och mickar dem så vill jag ställa en fråga till. Ja. Jag måste ju börja egentligen inte om det är någon tanke och något krav eller någonting på gång, men har det varit en diskussion om
fordonsoberoende milersättning. Det är ju ett antal europeiska länder som har infört det, och det kan ge en stor effekt. För det första så är nu reseavdragen äntligen under utredning i syfte att skapa en ordentlig reformering av det systemet. Att vi vet två saker, det styr mot bilresor, och det står mot resor mot stora bilar till och med. Och det är otroligt mycket fusk. Och sen har vi gjort en viktig förändring av tjänstebilssystemet. Som visserligen bara får effekt i Stockholm och Göteborg, men det är väldigt många tjänsteresor som gör där att de som kör med tjänstebil har hittills inte betalat trängselskatterna, vilket är jätteknäppt. Så det har vi gjort. Men vi tittar också på faktiskt på fler förändringar av tjänstebilsregler. Toppen. Ja. Då får vi återkomma om det. Vi vet ju att de där två systemen, reseavdragen och tjänstebil, hur det är utformat, är väldigt beteendestyrande. Ja, det är många företag som bara sitter och hoppar på sina heta stolar och vill förändra sina policies när det börjar bli bättre. Mm. Det kan jag utlova. Mm. Bra. Kan vi ta fram en fantastisk panel. Varsågoda, som har ändrat namn och ansikten lite grann. Men vi har Anna Wåhlström, folkhälso- och miljölandstingsråd i landstinget Sörmland, som representerar den regionala politiken. Vi har också Arne Jonsson, som skulle hetat Sarita Hotti, men ni bytte lite skepnad. Och vice ordförande stadsbyggnadsnämnden. Jag ställer mig här. Mm. Och sen så har vi även dragit upp Håkan Johansson från Trafikverket. Om ni såg panelen innan så var det väldigt mycket kvinnor på scen och sen bara Jesper. Så att först tänkte vi ta med Håkan också så vi får lite blandningar. Vi har ju ett genusperspektiv i hela konferensen. Men nu vart det väldigt jämnt här, så... Vi har också med dig som expert, Håkan, som är en väldigt miljökunnig utifrån Trafikverket och en av de större myndigheterna. Så det behöver vi hoppas på plats också. Så det vi har gjort här nu på eftermiddagen är att vi har haft två sessioner, en kring beteendeförändringar och en kring fyrstegsprincipen, där vi har workshoppat för att tillsammans få fram ett par punkter eller medskick till er politiker som faktiskt representerar tre olika centrala nivåer och också Trafikverket, som också är med när man planerar infrastruktur, som kan komma med sina reflektioner. Så vi ska bolla upp de här på er och se vad vi kan få fram. Ja, precis. Få lite diskussion om och så. Det blir ju frågor ni inte har sett innan nu. Så det är lite intressant så. Och känner inte för pressad av det. Det vill vi inte göra, utan vi har haft en kort process här. Det här gänget var väldigt pressade också för att få fram de här frågorna, kan jag säga. Så det är bra jobbat. Jag tänkte börja med en övergripande. Jag hade ju den här gruppen som jobbade kring beteende och beteendeperspektivet. Och en fråga som kom upp där som kändes väldigt tydlig och så, det är att det behövs pekas ut och finansieras en tydlig statlig aktör inom området när det gäller beteende. Jag ställer den frågan till dig som redan är mickad och jag känner till den kritiken och kan inte säga att jag har en snabb lösning på det. Eftersom det är ju lite av ett brett område så är det inte jätteenkelt att svara på den statliga aktören som skulle ha ett huvudansvar. Jag kan svara på det sättet att vad gäller fyrstegsprincipen så är det väldigt tydligt att det är Trafikverkets jobb och ansvar att jobba med den. Och det har vi bland annat förtydligat i planeringsdirektiven som vi skrev förra året inför den nationella planen. Men jag vet, det svarar jag inte på hela frågan. Så jag får nog helt enkelt erkänna att det är en ganska svår fråga. Jag förstår det. Det rör ju många. Jag tänkte Håkan, du sitter ju, hur känner du? Skulle det underlätta inte om det hamnar något Trafikverk eller så? Eller liksom känner du också att den är diverserad? Och... Jag tycker fortfarande, även om det var förtydligande, att det är oklart liksom hur Trafikverket kan använda medlen då till steg 1 och 2 åtgärder. Alltså, frågar någon på Trafikverket så säger de att det kan vi i princip inte. Det finns vissa undantag. Regeringen och säger att ni ska. Ja. Bra. Ja. Men det är tydligen inte tillräckligt tydligt ändå. Men sen så är det som du har ansvar för då med stadsmiljöavtalen är väl ett jättebra exempel på där man faktiskt, de här motprestationerna och sånt är ju, jag hade dragning om det på förmiddagen då. Det är ju klockrent att
mycket av det är liksom steg ett och två åtgärder. Så att där kommer det ju verkligen in. Och till och med så att en del av det vi finansierar, till exempel signalprioritering för bussar och sånt där, det är ju liksom, ja, steg ett och två liksom åtgärder. Då. Vi hade... Ja. Ah, nej, jag bara säger just att den ska ju passas runt. Stadsmiljöavtalen är ju som sagt, det är ju ett väldigt bra verktyg just för det, och säkerställa att som det har varit förut, att lägga ett ansvar på lokal nivå egentligen och jobba med beteendet. Och det gör det fortfarande i stadsmiljöavtals ramverket då, men å andra sidan så binder det ihop det med det fysiska. Det är bara också problemet med stadsmiljöavtalen på det sättet är ju kanske att det är kanske en slutperiod på det, och det är ansökningsförfarande som gör det kanske lite... Fast det där har vi ändrat nu. Vad bra! Ja, superbra! Ja. Men det, var det är 2029 som gäller. Ja, nu är det slut och 20, nu ska man tills. Nu är genomförande före 2029. Ja, just det, ja, precis. Jo, men det är bra. Så det var, i första åren var det ju väldigt tajt genomförande. Och nu har vi flyttat det till 2029. Då hoppas vi räknar med att det gör helt andra förutsättningar. Ja. Men också, det är ju verkligen en ny modell. Att vi från statens sida ställer krav på att man arbetar systematiskt, och det betyder att det kan vara med mobilitet i även mjuka faktorer. Det är också verkligen nytt och visar att vi försöker med det säga att det hänger ihop. Det ska hänga ihop. Mm. Ska du ha statliga pengar så ska du visa att du har tänkt efter vad den där investeringen, i vilket sammanhang den ska fungera när den är på plats. Och så har vi ju tänkt för lite hittills. Jättebra. Jag måste få slänga in en fråga till. Den hänger ihop med det här utifrån beteendegruppen. Det blir så bra, för då kan vi komma ner på eller komma närmare ner på regional och lokal nivå. Så kom det upp en fråga här eller en punkt som var viktig. Och det framförallt hörde vi det från Pontevedra när vi hörde tidigare idag. Att politiskt mod att förändra stadsbilden så att inte bilen är norm utan staden är till för människor. Det var ju just, ni var inte här och hörde Pontevedra, men de hade ju haft samma politiska styrning i fem mandatperioder som också var en, liksom en nyckel kring den här stora och långsiktiga förändringen de hade gjort, som de kände själva. Så där är väl en fråga, ska vi börja, vi kan börja lokalt. Hur känns den? Har vi så starkt politiskt mod? Ja, det tror jag att vi har. Problemet med oss politiker, en kines berättade för mig att ni har problem i de här västerlandet. Ni ska hålla på att välja sådär. Vi i Kina, vi kan ta ut de där långa riktlinjerna och då blir vi mycket effektivare. Ibland har jag nästan lust att hålla med. För att det är ju så att gör vi inte grejer som folk gillar, ja, då får vi sluta jobbet. Jobbet som politiker. Och det måste vi leva med. Men samtidigt har vi ju då ambitionen att vi är alldeles övertygade om att vi vill naturligtvis allas väl på ett eller annat sätt. Och vi kämpar ju med det. Och det behöver inte vara något motsatsförhållande. Nu kommer jag på att låta på en stund. Vi kämpar ju väldigt mycket med... Senast idag, där jag kom från ett stadsbyggnadsnämndssammanträde, och det är därför som jag inte har varit med på seminarierna här idag, som säkert var väldigt intressanta. Men jag fick lyssna på Pontevedra igår eftermiddag. Men vi gör ju allt vi kan. Vi bestämde oss för att ytterligare knyta ihop cykellederna, som många klagar på att de finns, men de hänger inte riktigt ihop och de är dåligt utmärkta och sådär. Samtidigt som vi då vill öka bussåkandet, kollektivtrafiken, från 6 miljoner resor som vi har idag till 10 miljoner 2030. Sen brukar jag säga ibland då, bara för att bråka, att det är inget självändamål att man har många resor. Det kan bero på att man har lata ungdomar som hellre tar bussen än cyklar till skolan. Vad har man vunnit då? Och sen har vi en landsbygd här utanför. 30% av Eskilstunas 100 000 invånare drygt. De har ingen kollektivtrafik som är att räkna med. De kommer aldrig att få någon kollektivtrafik att räkna med. Och de har för långa avstånd till målpunkterna för att kunna färdas på något annat sätt än bil. Och det måste vi ha med oss. Det behöver inte vara, den ena saken behöver inte vara den andras motsats. Därför att förutsättningen för att jag är lantis själv, förutsättning för att jag ska kunna besöka Eskilstuna på ett smidigt sätt, är ju att de som kan väljer buss eller cykel eller gång. För då får vi allihopa plats. Vi får ju definitivt inte plats om vi ska åka bil allihopa. Vi kan transportera hela Eskilstunas befolkning i framsätet på våra bilar. Det är bara omöjligt att tro att vi alla ska kunna åka bil samtidigt.
Det var mycket på en gång. Tack. Ja, det är bra. Jag tänkte för över. Ja, du har ja, jag hade mycket. Jag hade med en egen. Just det. Nej, jag tror du kan få tillbaka den. Ja, det är okej. Jag tror precis som Carolina var inne på att det är jätteviktigt att man gör åtskillnad mellan stad och landsbygd eller stad och glesbygd. Hittills har debatten förts ganska mycket kring ur ett stadsperspektiv. Och i Sörmland som bitvis är ett glesbygdslän så finns det en viss misstro mot hela diskussionen. Alltså där, ta inte ifrån mig min bil, ta inte ifrån mig min rörlighet. Och kan man nyansera det så att man gör en distinktion mellan stad och land och förstår de olika förutsättningarna och kanske också kan börja arbeta med lite mer, alltså utveckla det här med anropsstyrd kollektivtrafik till exempel i glesbygd eller möjligheten att ta bilen bit men sen parkera den och sen hoppa på bussen. Alltså det finns ju kompromisslösningar också, det är ju inte bara bil eller inte alls bil. Kan vi börja göra en distinktion och börja tänka i lite olika riktningar att i olika målgrupper så har vi vunnit väldigt mycket. Mm. Vi har den utmaningen i Gröna Blister också, bara med vårt namn. Så vi brukar slarvigt säga att landsbygden behöver fler gröna bilister, men i städer så måste vi bli smarta mobilister, även om man kan vara mobilist på landsbygden också. Att man har sitt körkort, men man har sin cykel, nyckel och kollektivtrafikkort och hela paletten som man tar sig fram och kan man göra hållbart. Mm. Så vi jobbar också med den där kluvna tungan. Men mobilist får ni ta med er. Mm. Och politiskt mod hela vägen. Politiskt mod. Jag lämnar över till dig, så har du några frågor från din grupp. Precis. I Pontevedra-exemplet så var det väldigt, när de talade så handlade det så mycket om deras filosofi. Vad det stod för. Som var en helhet. Och i våran fyrstegsgrupp där vi bollade det här så hamnade vi i den här tydliga målstyrningen. Ni var inne lite på det. Att du säger att men för oss är det tydligt att Trafikverket har ett uppdrag. Och för Trafikverket så, men vi får ju direktiv. Mm. Samtidigt som du pratar om att ni jobbar på att sätta en tydlig vision. Men det där vill jag grotta lite mer i. Hur tydlig är visionen och att vi ska nå ett gemensamt mål i det praktiska? Det får ni gärna. Jag tycker vi har tagit ett par viktiga steg åt tydlighet. Dels, för det första är det som vi pratar om idag, 2030-målet. Alltså att riksdagen i bred enighet har antagit ett klimatmål för transportsektorn. Det var väldigt, väldigt viktigt. Det var väldigt efterfrågat från sektorn. Sen det andra menar jag är att vi behöver en stadsutvecklingspolitik som gör det här till att vi kan höja ribban och verkligen ha en omställning i transporterna där. Självklart också då koppla det till åtgärder med de andra delarna, liksom med omlandet. Alltså, en stad är ju inte i sig själv. Med det så tar vi några viktiga steg framåt vad gäller att skapa en vision och gemensamma mål att arbeta på. Jag säger inte att vi är färdiga där. Jag tror att vi behöver fortsätta arbeta och tolka ner. Men vad betyder 2030-målet för våra strukturer, för våra myndigheter och vem ska göra vad? Det är inte helt färdigt. Målet togs till riksdagen förra året. Det är fortfarande ganska nytt. Så jag ser framför mig att vi har en hel del arbete kvar att göra. Men jag tror också att vi liksom, politiska man verkligen, precis som man gjort i exemplet från Spanien, att våga ta ner det vardagsnära. Men vad är en god stadsmiljö? Och jag delar helt bilden att barnen är en bra utgångspunkt. Jag säger att liksom, när barn som fysiskt att mogna, att röra sig själv i en stad. Det finns lite olika bud, 10-12 år. Någonstans där. Om de då inte, vi ändå inte vågar släppa ut dem som föräldrar. Då hävdar jag, då ligger ju felet i stadsmiljön. Då ligger ju felet, problemet ligger då utanför barnet. Och då är det ju någonting vi kan lösa. Så det tycker jag är ett mål. Vid 10-12 års ålder så ska alla föräldrar utan tvekan våga släppa iväg sina barn gående eller cykla till skolan och till kompisar. Det tycker jag är en kvalitet. Då tycker jag vi kan vara nöjda. Det är ett bra mål. Ja. Johanna, har vi det målet i Eskilstuna? Mm. Ja, väldigt gärna. Men då när man möter föräldrarna så är det ju inte bara ett trafikproblem det där att släppa ut barna i
på väg till skolan. De är rädda för allting som ska hända barnen under vägens gång. Och det är därför så åstadkommer vi fullkomliga trafikköer utanför varenda skola varenda morgon. Därför att föräldrarna är så väldigt ängsliga att barnen ska råka ut för någonting konstigt. Och samtidigt då så är man ängsliga för att barnen ska fara illa i trafiken. Den trafik som de själva producerar genom att skjutsa sina barn till skolan. Så det är lite av ett moment 22. Vi har försökt göra ordentliga åtgärder genom att ha avlämningspunkt en bit från skolan. Och så får ungarna gå 200 meter. Ja, det går inte. Det är alldeles omöjligt. Det ställer man inte upp på. Det är tragiskt på något vis att det är så. Vi lyssnade tidigare på Jessica Westman som kanske fortfarande är kvar. Gott, som har forskat på barns välmående och hur väl de presterar i skolan beroende på hur de tar sig. Och att en drivkraft hos föräldrarna var att det var det mest praktiskt lättaste att skjutsa dem till skolan för att det var på vägen. Men de barnen som blev skjutsade var de som upplevde att det var det tråkigaste och jobbigaste och de presterade sämre i skolan. Och så att hennes medskick till er, det var att vi måste göra det mer opraktiskt. Då kanske handlar det om att inte hålla på med parkeringen vid skolan och göra så att det finns möjlighet till skolskjutsar och sådana saker. Fick jag in ett litet? Ja. Håkan hade en kommentar. Tänk på, det är jättebra med den nya klimatlagen och sånt där. Det ger viss tydlighet och så. Men när vi är inne på, det behöver ju också en nationell statspolitik. För att problemet med klimatmålet är att det talar inte riktigt om hur man ska nå det då. Och vi jobbade ju 6 myndigheter tillsammans, eller gör fortfarande, inom den här strategiska planen för omställning till fossilfritt transportsystem. Då. Och där föreslog vi ju alla att man behövde ha ett stadstrafikmål. Alltså ett mål om att vi ska inte ha någon ökning av biltrafiken i städerna, utan vi ska ju istället ta det här i kollektivtrafik, gång och cykel. Man har ju det i Norge. Och det är liksom, från början var det i klimatlagen. Men sen nu så är det ju i transportpolitiska målen då, så det är ju styrande för alltihopa. När jag hör diskussioner som de har så är det ju liksom, alltså bara en sån enkel sak i alla fall har ju väldigt stor betydelse för hur man för diskussionerna. Mm. Där alla kan gemensamt enas om samma mål. Är det någonting som ni funderar på? Eller? Jag avslöjar ju inte innehållet i min skrivelse. men jag tror inte. Jag tror att du ska kunna bli nöjd. Absolut. Det är om ni inte läst. Det är en väldigt, väldigt bra rapport. Den första rapporten från den här myndighetssamverkan. 6 myndigheter som satte sig ner och tittade på hur vi ska nå målet. Jag tycker det var väldigt, väldigt bra analyser och väldigt många bra förslag. Och som sagt, självklart kommer en stadsutvecklingsskrivelse tangera detta. Mm. En liten fråga från fyrstegsgänget här. Där var, jag jobbar ju själv inte med fyrstegsprincipen så att jag kunde knappt hänga med i den här praktiska vardagen. Men en sak som kom upp det var att och i kanske kommunal nivå, ni får hjälpa mig här om jag behöver utveckla den bättre. Men upplevelsen var om man till exempel som trafikplanerare jobbar med att utveckla staden så handlar det mycket om att den kompetensen och kunnandet inte tog på allvar från politiken, att det var mer tyckande om vad saker ska göra än att man faktiskt tar tillvara på den kunskapen och kompetensen som finns. Och just det här att det finns forskning kring vad som är en bra väg att gå för att nå klimatmålen. Så att den som punkt som vi tog upp det var kompetens behövs för att få med steg 1 och steg 2 åtgärderna men också ökad respekt för befintlig kunskap. Och då tänkte jag säga, är det här någonting som ni känner igen er i som står för beslutsfattandet? Tycker man mer än vad man lyssnar på de medarbetarnas kunskap? Jag kan säga, vi har ju suttit och tagit fram en länstransportplan här i Sörmland bland annat. Den ska ju gälla 2018-2029, så den är 12-årig. Vilket på ett sätt kan kännas lite märkligt med tanke på att det kommer nya krav på klimatanpassning och ja, våran plan känns ju inte helt 100-procentig när det gäller hur man har prioriterat cykel och väg och även bygga nytt kontra att ta vara på det som redan finns och så. Jag tror verkligen att det finns ett behov av att tänka till bland beslutsfattare för att reflektera över
ja, vad den här kunskapen är. Och man bollar lite till Trafikverket. Så här, ja, men de tycker det här är bra. Och så bollas det tillbaka. Ja, men det är ni som fattar beslut. Och så blir det lätt ett moment 22 där. Vi ska ju liksom tugga oss framåt här. Och det är lite frågetecken kring hur den vägen ska se ut. Hur löser vi det här då? Jag håller ju helt med förslagen för sakställan att fakta måste få väga väldigt, väldigt tungt. Jag har stått i oändligt många debatter om så här, med tyckande om ökar utsläppen om man sänker hastigheten eller inte. Så bara, det är inte. Det platsar inte i ett politiskt forum överhuvudtaget. Det är en faktauppgift. Det är att, liksom, det handlar om att mäta. Sen har vi mätt och sen kan vi fatta beslut. Men det finns väldigt, jag delar bilder, det finns väldigt, väldigt mycket tyckande. Och jag tror att det som ofta så är att peka ut det problemet och lyfta fram det. Det är väl en början på det där. Men sen, och det, allting handlar ju väldigt mycket om normgivande. Och därför jag liksom hade ganska lång del av mitt liksom inledande om bilen som norm. Det är klart att det ruckar vi inte bara på så där. Det byggs upp under väldigt, väldigt lång tid. Men den andra delen som är viktigt att förstå att politiskt beslutsfattande är byggt på kring beslut om fördelning av pengar. Det är det som strukturer, beslutsstrukturer bygger på det. Det är det man faktiskt sen fattar beslut på. Ska det projektet eller det projektet få medel? Och de här lite mjukare då, beteendeförändringar. Mm. Alltså det är genuint svårt att få det att passa in i beslutsstrukturerna. Och det behöver man också förstå för att kunna jobba in dem. Jag har en konkret fråga där också, lite kopplat till länstransportplanen, och det är precis inne i det, egentligen det jag skulle fråga är inne och diskutera nu. Ett stort problem med länstransportplanen har ju varit att man inte får lägga in pengar där, eller förslag på pengar för just mjuka åtgärder, steg 1-åtgärder, beteendepåverkansåtgärder, och det är lagstiftning som styr det. Det är olika län som har gjort det och regioner som har testat ett antal år men har fått tillbaka det och sagt att det går inte. Och så försökt lite andra lösningar och hitta vägar, men det går inte att göra på det sättet. Så då är frågan... Jo. Jo, det gör det. Vad bra. Mm-hmm. Det här var en fråga i våran grupp också. Super. Och jag vet, därför har jag varit väldigt tydligt. Det står i planeringsdirektivet som är det dokument som styr vad den nationella planen ska innehålla. Att Trafikverket ska lägga in steg 1 och steg 2-åtgärder. Ingen rekommendation. Det står väldigt tydligt. Sen. Och så får vi höra talas om det här. Det finns lagar som säger inte tydliga. Så nu är regeringen Trafikverkets uppdragsgivare. Ja. Mm. Men då är den klar och tydlig. Ja. Och känns det så ner i den regionala länstransportplanen? Det speglas det rakt ner. Det är en fråga till kanske någon. Och det betyder expert. Det står att det är länstrafikplanerna de platsar. Ja. Ja, ja, det är där de ska in. Ja. Ja. Hur ser det ut? En fråga. Det kan inte du antagligen hela länstransportplanen i huvudet. Det nej. Kan ingen av oss som jobbar så. Men har du någon koll på, är det med steg 1-åtgärder, beteendepåverkansåtgärder? Du sa att det inte var 100%. Jag har inte fördjupat mig jättemycket i den. Så jag vågar inte börja prata procenttal och så. Men däremot så har vi ju noterat att det skulle kunna vara lite mer, gå mer åt det hållet. Det är ju rätt. Vi pratar om att knyta ihop cykelleder och så, men det är ju ganska blygsamma satsningar på cykelleder. Jag vet inte om de redan är så fantastiskt utbyggda, men jag har inte riktigt sett till dem. Så jag tycker nog att man skulle kunna lägga lite större fokus där till exempel. Ska vi se om det finns någon i publiken som vill ställa någon fråga till detta initierade gäng? Och vi har en initierad publik också. Nej, men då kanske vi... Ja, om ni inte har några frågor så får ni inte komma med dem sen heller. Nej. Synd. Ja, en fråga. Vi måste slänga in den sista här innan vi avbryter. Nej, jag kan inte låta bli. Fredrik Holm från Gröna Bilister. Jag har ju ägnat mig en del åt att kika på en hel del länstransportplan. Jag kan börja, så vitt jag är inte helt påläst på hur ni jobbade i Sörmland, men jag förstod att ni hade arbetat med olika scenarios i den senaste versionen och tagit ställning till några som då var väldigt avancerade utifrån våra önskemål här så att säga, men att politiken sen hade bromsat och sagt att nej, vi gör som vi brukar. Är det, stämmer min bild ungefär med din? Ja, du behöver en mikrofon.
Grejen är att jag tillträdde i höstas och jag har inte varit inblandad i processen och har inte kunnat penetrera riktigt hur den har gått till heller, så jag vågar inte uttala mig om det. Nej, för då har jag en följdfråga. För tittar man på ganska många av länsplanerna så gör de sin egen konsekvensanalyser, bland annat gör klimatbedömningar, och konstaterar ganska kallsinnigt att nej, den här länsplanen är inte förenlig med de samhälleliga mål på klimatområdet som vi ändå har. Och Carolina, ska de få underkänt i framtiden? I framtiden ska de det. Ja, just nu så slipper de. Men, ja, i framtiden ska de det. Det är den nya klimatlagen säger. Att i framtiden så ska den typen av planer då få underkänt. Mm. Men som sagt, det är ju ett nytt instrument. Det har ju inte liksom trillat ner i våra, liksom systematiserat helt och hållet ännu. Men i framtiden ska de det. Det är ju det som är tanken med klimatlagen. De nya planerna om 4 år kommer att tala ett annat språk. Det hoppas jag verkligen. Ja. Men det är ju ett gemensamt jobb att få det att hända och bli verklighet. Just det. Och nu såg jag att Håkan blev väldigt pratsugen här. En minut. Precis. Vi behöver släppa iväg Carolina här, så det blir ett kort. Ja, nej, bara det att det är viktigt att det inte bara blir liksom när planen är förslaget är färdigt, utan vi måste ju börja redan från början och tänka liksom, vad är det för någon målbild som vi ska planera mot, va? Så att vi verkligen når de här målen. Precis, men det var ju det som de planer som beslutas nu har ju, det har varit en lång process, så klimatmålet kom ju för sent för att verkligen komma med från början. Men som sagt, framöver ska det vara tydligt, för jag är en teaser, jag har inte ingen har frågat, jag har övervägt alla skulle fråga om miljözonerna. Nej. Imorgon klockan. Ja, hur går det med miljözonerna? Tack för frågan om hur det går för miljözonerna. Imorgon klockan 11 presenterar vi dem. Okay. Spännande. Vi presenterar dem imorgon. Imorgon får vi se. Det kommer livesändas, så stay tuned. Oj, oj, oj. Ett släpp, eller nästan. En teaser på vår konferens. Ja. Då ska vi tacka er. Vi har ju mobilitet som fokus och ni kommer få en liten talargåva som är klimatkompensation. 1,5 ton täcker en del i ett mobilitetsprojekt i Colombia där man ersätter dieselbussar med linbanor. Wow. Tack. Ja, tack så jättemycket för att ni delade med det.